på. Okej, ja, jag kan ropa till den här mixaren. Frontposition, tack. Kvartsvändning till höger, tack. Sätt posen fort och blicken rakt fram. Visa ryggen mot domarna, tack. Kvartsvändning till höger, tack. Blicken rakt fram. Kvartsvändning till höger, tack. Visa fronten mot domarna. Tack för det, tjejer. Då kan vi ställa er på den här sidan av scenen. Kom till mig, så går ni fram. Frontposition, tack. Eller frontposition. Kvartsvändning till höger, tack. Blicken rakt fram. Visa ryggen mot domarna, tack.